det med er? Alltså jag såg nu att det är över en månad sedan jag la upp någonting här på YouTube och ja, jag pratade om det i förra videon la upp också att det har varit intensivt och det fortsatte vara det och nu när jag börjar redigera på den här vloggen som är från hela början av våren och början av sommaren så inser jag hur fort tiden har gått och ja, det har varit så mycket som har hänt. Men jag ska försöka summera tiden som har varit på bästa sätt och jag har filmat väldigt mycket. Just nu är jag nere vid växthuset och jag har ju lille man här bakom för att han är lite febrig och inte sugen på. Vi har kämpat med honom hela dagen, både Erik och jag, för att han är så ledsen och tycker det är så jobbigt. Så vi har hjälpts åt och rådde honom. Men jag tänkte vi bara kika lite i växthuset här i början. Och mycket flugor där uppe. Hur det ser ut nu och ja, allt som har hänt här inne och vad som har hänt i sammansolningen ska ni få se nu. För jag har ju filmat hela tiden och mina systrar har hjälpt till att filma så det har kommit med innehåll så att ni ska få hänga med på vad som har hänt med odlingarna och allt möjligt, ja, på hela, ja, här på gården helt enkelt. Vi börjar titta på tillsammansodlingen när vi i början av våren där det började bli varmt sådde alla vintermorötter och fick ut alla lökar och allting. Ja, vi fick dit täckmaterialen och byggde bäddar och sånt. Så vi kikar på det allra först här nu. Inte för att jag vet riktigt vad vi ska säga, för det är inte vi som är YouTubers här. Nej. Men nu håller vi på att göra bäddar för att vi ska så morötter idag. Det är prio 1. Så då ska vi plocka bort stenar. Sen vet jag inte om vi kommer överens om vi skulle ta bort de här torvarna eller om vi ska hoppas bort dem förmultna och att vi bara lägger dem upp och ner. Det har vi inte ens kommit överens om. Vi får jobba oss fram till det helt enkelt. Men här har det hänt lite. Så all sten i Småland ska grävas bort ur det här. Och sen kommer förhoppningsvis en bal med gräs inom inte allt för lång tid. Så vi kan börja täcka det vi ska täckodla med. Ska vi se om den syns här. Det är alltså bäddarna som heter A. De här. Det är de 6 stycken som är hyfsat i ordning där nu. Där ska det ner morot för lagring. Och sen här uppe vid där vi är nu på B. Där ska det ner sättlök förhoppningsvis idag. Så blir det. Den är färdig såld. Mm-hmm. Den är färdig med gula. Den är färdig med gulök. Och den här halva är så gör vi lite nu då. Så vi satsar på kol. Kol G. Det ser ut som en korp. Nej men inte den är ingen korp. Syran hade massa överbliven kål så den tar vi tillvara på och planterar här. Så de får vara i en bädd. Det är både grön. Sofie, var det grönkål och vitkål? Ja, det brännässlan. Ja. Ser du att jag har börjat samla i hög?
måste ju peta ner dem här i täckmaterialet. Se hur glada de blir. Jag tror det är stor förändring bara efter 1-2 veckor. På dem. Det kommer att må bra. Jag tar upp här. Gör ett litet hål. Och där. Plupp. Ner med den. Och så på med lite jord runt om så han står fint. Och så täcker vi till lite. Så! Morötterna är sådda. Färdigt. Vad kör vi på nu? B, vad är det? Lök. Ja, just det. Nej, det är ärt. B. B alltså, B. Jaha. Men då undrar jag där på B. Nu när vi inte har någonting. Ska, har jo, vi har massor. Ja, vi har massor just med. Du har massor. Alla de klustren. Så ska jag åka och hämta, eller ska du ta min bil och åka och hämta? Ska vi hämta dem? Vågar vi satsa på att de får komma ut? Ja. Ja. Ja, men då hämtar jag med din bil. Ja. Jag har hämtat all tänkte jag, en del av alla lökar som jag sått ifrån frön. De ska vara här på tillsammansodlingen och vi kör på och sätter ut dem nu, så hoppas vi det här blir bra. Kolla liksom. Tänk att de är från frön. Titta vad fin. Kill. Om man vill ha den till sallad. Men har du ingen lök hemma hos dig nu? Jo, men det är ju... Ja, hälften av backarna är kvar. Ja, just det. Alltså, det är verkligen värt att jo med det här liksom att... Långdjup satte de. Vi lär ju få lök. Fast lök skulle jag säga är det som är lättast att göra av med. Ja, när man så. För dels kan det ju både som... Jag tror ju som Sofia att man ska hållas torrt med svalt. Så inte fuktigt som i jordkällare. Jag går på här i trädgården med Nils, för då är han som mest glad. Men nu fick ni se vad som hände i början där med alla odlingar, med morot och täckmaterial och allting. Och vi kommer komma dit igen, för att det var mycket som skulle ut på tillsammansodlingen. Och ja, men ni kommer få se det helt enkelt. Och sen var det här hemma. Blev det så himla mycket att göra. Och det kändes som att jag blev efter med mycket. Men det är ju inte så konstigt. För när man startar upp sådana här odlingar från början. Det är så himla mycket nytt. Eller så extra man måste göra. När man drar igång allting så där i början. Det är ju samma sak som här. Ja, men vi kan ju titta när jag står här. Jag hade ju hoppats att jag redan var igång med hela så här stora köksträdgården här. Men det har varit så himla mycket jobb. Och bara både dra igång tillsammans odlingen. Och samtidigt bygga upp... inne i tunnelväxthuset, eftersom det var liksom från noll där inne också, så att allting som växte där inne kunde liksom odlas på. Så ja, mycket helt enkelt. Men vi kikar lite på vad som jag sådde inför odlingarna tillsammans odlingen och ja, att jag pratar om att jag tycker att jag är lite efter. Men ja, vi tittar på det. Jag ska vara helt ärlig att det känns som jag ligger efter med massor utav sådder. Så jag har lite att göra verkligen. Jag ska hitta vad jag har liksom broccolin och blomkålen och samtidigt så blir jag lite så här rädd för att jag börjar bli börjar bli förkyld sen, känns det som, och rädd att det ska bli liggande länge i förkylning. Titta. Det är inte många frön i varje sån. Jag måste vara rädd om. Men ärtor måste jag gå igång med hjärtorna. Basilika måste jag gå igång.
Vad har vi här i då? Vit senap, ja. Halsternacka måste ut. Här har vi då. Blomkål. Den här lappen sätter vi då i sidan så jag vet att det är blomkål. Jag tänker göra ett test i år och det är att så massa märgärter, alltså gröna ärter, i plugg som vi kan sätta ut på tillsammansodlingen. Så vi får se hur det går att göra det här med egen jord och det, om det blir för kompakt eller om ja, det kommer funka. Spännande att se, de brukar gro rätt fort. Ätten jag tänker använda. Det blir spännande, titta. Jag är lite sugen på att ta in den här så att de gror snabbt på värmemattan inne i mitt odlingsrum. Så ser det ut nu. I den här är det 150 stycken. Det ska nog räcka, hoppas jag. Så jag bara täcka det här och ställa det på värmematta, tror jag. Eller om du får stå kvar här ute i växthuset. Vi får se vad jag väljer. Ja, nu fick ni ju se hur jag gjorde nya sådder av både märget och fick äntligen ut och kunde plantera ut tomaterna där. Det såg ni ju nu i början av vloggen hur himla bra det växer på. Att det är ju en av mina riktiga storsatsningar i år, är ju att få massor med tomatskörd så att jag kan bunkra det helt enkelt. Så att vi har mycket tomat och kross och sånt. Gud vad härligt väder det är. Det är så fint väder så att... När min man Erik kommer hem så ska jag sen träffa syrran. Vi ska ner och ta oss ett dopp i sjön. Lite så här härlig, tyst egen tid utan barnen. Men ja, vad hände sen då? Jo, mitt i alltihopa med odlingar så började vi ju att renovera köket. Och jag vill ju egentligen visa er det. Men det kommer i nästa vlogg så ska ni få se hur snyggt köket är. Men jag börjar riva i köket helt enkelt. Okej, så vi tar en kik här. Det här är det klassiska mitt i odlingssäsongen köket. Man bryr sig liksom inte om någonting. Så här ser det ut nu innan jag ska börja riva ner allting och försöka göra en lite snyggare här inne. Så kolla. Ja, fint. Thank you.
Sen mitt i renoveringen i köket så blev det fler utplanteringar vid tillsammansodlingen. Och bland annat så var det majsen som kom så himla fint. Jag satte dem i pluggbrätter för de är ju känsliga som sagt var med rotsystemet och sånt. Jag har inte haft någon erfarenhet av det, men det kanske är för att jag är försiktig med dem. Så de fick gå från pluggbrätterna rätt ut till tillsammansodlingen och det ska ni få se nu hur, ja, hur det gick till. Där fick ni se hur vi planterade ut majsen, hur det blev, och det ska bli spännande i kommande vloggar att visa hur det växer där, hur fint det kommer upp. Men ja, förutom att det kändes som man blev mycket efter, för att det hade så himla mycket att göra, så har det faktiskt en stor utmaning med tillsammansodlingen här varit att det är dåligt med vatten i år. Det har varit lite torrt. Inte alls som det var kanske andra år, men ändå så mycket att man inte vågat vattna på, och en del saker har jag fått prioritera bort som ja, det känns som man inte har velat lägga vatten på. Bland annat är det ju hallon här i odlingen som jag har flyttat på. De har behövt mycket vatten här nu i vår för att ta sig vidare, men de fick stryka med helt enkelt. Det var inte en sort som jag känner var den bästa, så nu hoppas jag på att hösthallon istället har klarat sig bra. Och vad hände sen? Fast att det var torrt så vattnade vi ju på vid tillsammansodlingen, så att potatisen växte ju på fruktansvärt bra i vad heter det, odlingen, så att Linda och jag kopplade på kupan och kuppade för första gången. Det blev så himla fint efter att vi hade löst det med lite knep och knåp, men det får ni se här nu. Härligt! Nu ska vi kupa potatisen första gången. Den har vuxit så bra och det ser verkligen lovande ut på tillsammansodlingen. Kolla här! Och nu blir jag blöt, vi håller på att vattna. Det är ju liksom väldigt torrt faktiskt. Kolla, den har vuxit och blir så himla fin. Så nu ska vi kippa. Men just det. Sprinta. Så se. Men kanske ska sprinta. Och lite svårt. Första problemet kommer här nu, att vi antagligen kör lite för mycket i bäddarna. Måste hålla mig mer i den kanten. Ah! Ja, jag måste med däråt som du säger. Ja. Så vi kommer smojsa. I alla fall den. Men andra ser inte svårligt ut. Vi började kupa och vi borde nog ha ändrat på, men det är ett test, det är ju för att vi ska lära oss. Men nu ser det ju mycket bättre ut som du säger. Ja. Så då spänner jag i änden. Så ska vi se, för nu kupade vi så att Linda kunde se början till potatisarna i raden. Och det betyder att vi skulle ju varit mer i mitten här. Du kan inte svänga där uppe lite mer.
där fick ni se potatisen, det var jättefint och det gick ju jättebra till slut. Och nu nästa gång vi kommer kupa så kommer det gå som en dans helt enkelt. Och vad hände sen? Jo, sen växte det ju på sådden och jag gjorde det här med märget. Det var ju dags att plantera ut dem och vi hade ju massor. Så Linda och jag gjorde ju det vid odlingen och... Vad hände mer? Jo, det var ju massor med ogräsrensning såklart. Den kom ju. Men ändå inte. Jag trodde det skulle bli ett större problem för oss att rensa mycket ogräs. Men det har gått att hålla det i schack bra. Så det ser riktigt fint ut. Vad gör du, Nils? Här är lille putten. Men vad är det mer? Jo... Så vi ska titta på när all märget blir utplanterad och hur det ser ut. För det gick ju verkligen kanon att plantera dem i pluggbrätter och ja, sätta ut dem bra. För det blir lätt att hålla efter dem och se att de har kommit upp och att de fick bra med vatten i staten. Så titta här får du se. Här har vi ogräsföra. Och så ska vi se om vi inte kan trolla bort det. Tada! Nu ska Linda och jag sätta ut massa märget som vi har... Jag har drivit upp det hemma i tunnaväxthuset i pluggbrätte. Så vi ska se hur många vi får ut. Det är väldigt fina små planter och det blir lätt för oss att se vad vi ska ha dem här på de här bäddarna nu. Så, ja... Vi kör på. Jag vet inte om du behöver... Täckar vi? Hur stora blir de? Du som har... Alltså de blir... Ja, det vet jag ju inte. Det... Du har det hemma. Där hos dig. För att det är olika märgart mellan... Så vi tror så här då? Ja, alltså någon decimeter emellan. Vi har som ett tag och sen... Var det inte jättefina märgetsplantor vi satte ut där? Och, nej, men det gick så himla bra. Jag är på väg nu till gamla mjölkrummet här på laggården. För vi har börjat sälja honung på gården. För tror du inte mitt i när vi hade så mycket med odlingar och sånt att göra så blev det ju massor med bin att göra igen. Och vi som jobbade så för att vi inte skulle få svärmar i år fick ändå flera svärmar. Så ni ska få se när Julia och jag kämpar med en utav två svärmar. För vi hade så himla tur vid den andra svärmen att vi stod vid kuppen och kunde liksom blockera att drottningen... kom iväg ut så att de var inte bina så intresserade av att svärma iväg. Men jag ska bara visa er, säljer vi honung på gården nu. Så ja, det blir ju jättebra. Så man kan liksom köra upp här till oss och swisha och hämta burkar med honung. För de har vi här till försäljning, men ni ska få se nu när vi håller på att kämpa lite kort med en svärm. Alltså gud vad typiskt! Vet ni hur mycket vi har jobbat för att det här inte ska hända, så har det hänt nu. Så vi bara hitta drottningen i det? Shit alltså. Alltså har vi en jäkla otur är hon ju långt inne där. Så vi stänger lådan. Ska jag gå och göra det? Vi ser vilka som vem det är av dem. Är ni nöjda med dagen? Ja, trots motgången. Varm är i alla fall. Ja, fy hundan. Vi skulle bara veta vad vi har slungat och i den här 34 grader var det när jag lämnade er förut. Ja. Idag. Men där var det klockan 3. Och nu är klockan 10 på kvällen. Jag har stått och slungat här på kvällen istället. För att vi inte skulle få kakeras.
Så det var allting för den här bloggen utdragen från hela våren och början av sommaren. Och nu är jag äntligen i fas. Nu när jag börjar vlogga så kommer det liksom vara från nutid. Alltså, och det ska bli så himla skönt. För jag har liksom varit lite bromsad av att jag haft allt detta materialet liggande. Och det är inte så att jag liksom vill hålla på och filma på ännu mer utan... Nu får jag äntligen ut det här och kan börja vlogga mer ifrån nutid och ni får hänga med på vad som händer nu istället. Och det ska bli så himla skönt att ha det inplanerat varje vecka. Åh, börjar bli trött nu Nils. Så jag hoppas att du har uppskattat att se vad som har hänt hela våren och början av sommaren här om odlingen och allting och... Sen syns vi i mer helt vanliga vloggar i, ja, från vardagslivet helt enkelt när det händer allting runt omkring. Så kommentera gärna och tryck tummen upp. Det betyder så otroligt mycket för då vet jag att ni uppskattar vad jag gör för någonting. Så syns vi snart igen för nu är jag i fas så får ni ha det så bra. Så ser vi så länge. Hej då! Vad är det?